Ja, jag har precis suttit och pratat med Frida Boysen om hur det har varit när hon var liten att bli misshandlad av sin pappa och samtidigt ha en sån kärlek till honom. Den här ambivalensen. Sofia Bidö, har kommit hit. Du är psykolog på Rädda Barnen, när du lyssnar på Fridas berättelse... Det här är ju första gången som Frida egentligen berättar det här. Barn är väldigt lojala även som vuxna barn. Mm. Visst, Jag känner igen mm. det. Känner igen den här ambivalensen? att man både... Ja, absolut. att Man både kan och älska och, och hålla av en förälder väldigt mycket och vara rädd och, och, och arg för det som händer. Så mm. att säga. Det, det är jättevanligt. Tänker jag. Barn står ju i beroendeställning till sina föräldrar. också och det är jättevanligt att... Man vill skydda dem och man inte berättar inte om det som händer. för att man tänker att att det bara ska Men det finns dem. en annan sak också. man vet inte vart ska, var ska man annars ska ta vägen. Alltså man är ju också så beroende. Mm. Du, vad, vad gör Rädda Barnen då när ni jobbar med de här frågorna? Vad kan man, hur kan man hjälpa barn? Ja, alltså vi jobbar ju med frågorna på många olika nivåer. Men en sak är att Vi jobbar i behandling och, och hjälper barn som redan har varit utsatta för någon form av våld eller missförhållanden. Och så. Men vi jobbar ju också jättemycket med att, att hindra eller uppmärksamma barn som utsätts för våld. Och liksom, vi vill till exempel införa, skulle vi vilja införa rutinfrågor eh, så att alla viktiga vuxna som finns runt omkring barn på rutin frågar om upplevelser av våld. Eh, till exempel i elevhälsan. Fråga, hur skulle en sån fråga låta? Ja, till exempel att man ställer frågor om hur bråkar ni är hemma. Alltså, det beror lite grann på hur gammalt barnet är. Man måste ju Ställa åldersanpassade mm. frågor. så Det beror lite på i vilken årskurs man ställer frågan. Är man högre upp i kan man verkligen fråga har du varit med om man varit utsatt för våld. någon gång. Och sen så i exempel. för jag tänker, Våld är ju inte bara fysisk misshandel. Det är ju också olika former av psykisk misshandel, mm. sexuella övergrepp och så vidare. Och att Vi ser till att bredda och fråga specifikt om olika typer av våldsutsatthet. Mm. Jag, jag tänker också på att barn kan ju nästan uppfatta det ibland som normalitet. att så här är Det mm, visst. Och det är ju ännu svårare då för ett barn att gå till någon och berätta. Att det... ja, men verkligen. tänker jag. Man har ju liksom, den verklighet man har är ju den man lever hemma, som regel. Det är ju mm. liksom, det är där man får sina normer och värderingar. I allmänhet. Men där är ju, tänker jag, skolan också en jätteviktig uh, motvikt och en annan plattform. där man också kan få värderingar och förstå vad som är rätt och fel. Och därför mm. tänker vi också att det är så viktigt att, det att man får information där. Mm. Mm. Eh. Nu infördes det en lag, faktiskt. Mm. Det kan tyckas sent, det var på 70-talet mm. att det är förbjudet att aga, som det heter, barn. Precis. Eh. Kan man se att den lagen har fått effekt? Det kan man faktiskt göra. Den har haft en jättestor effekt. Och Sverige är ju ändå ett föregångsland vad det gäller aga mot barn. Och ändå är vi fjärde barn ja. i Sverige har upplevt Precis. att en förälder misshandlar. Det kan tyckas mycket, men attityderna har förändrats kan man säga, i alla fall, sen den lagstiftningen infördes. Så I dagsläget så, så är det i alla fall 95 procent av den vuxna befolkningen som, som uppgör att de tycker att aga är fel. Mm. Ja, jag minns faktiskt ja. att jag till och med berättade om den här lagen när mm. den kom för mina föräldrar. Mm. Att jag satt i bilen och sa att jag hörde på nyheten att det finns en lag. Mm. Det är inte lagligt att slå barn längre. Mm. Och, Så, och ja, det blev det ganska historia. tyst, tror jag. Men, mm. men jag, jag tror ändå att det fick någon slags effekt. Att ja. det blev... Ja, det blir en tydlig markering. Mm. Från oss. Vi var ju faktiskt första landet i världen som införde mm. barnagalagen. Mm. 1979. Mm. Mm. Exakt. Men det är sent, kan man tycka. och Ändå är det inte alla länder som har infört det. Än. Mm. Hur mm. tänker du? för att det är, Jag läste en siffra som Brå har tagit fram. Det är 23 000 barn var det som, har upplevt, eller som är anmälda, kan man säga. Mm. Eh, 1900, eller förlåt, 2017. Mm. Alltså, det är väldigt många barn. Ja, det... Och då är det ett stort mörkertal kan man ju tänka. Mm. Precis, jag har precis den siffran och vi har en av fyra barn som den här stora rapporten kom fram till som du refererar till. Och jag tänker det är så många barn just där ute nu och jag har fått så otroligt många brev om mig precis som mm. du fick Malona när du berättade mm. om dina upplevelser. Mm från människor som är av sig, också vuxna människor som fortfarande idag blir misshandlade av sina föräldrar som har blivit under så lång tid och inte kan bryta det här nu. Och de undrar så här, ja men vad ska jag göra? Var ska jag vända mig? Så det vill jag gärna höra dina tips på, för du är experten här. Men sen så tänker jag också, så här, kan vi hjälpa de här vuxna som slår att bli bättre på att prata? Alltså jag skulle vilja att alla fick bättre verktyg, alltså samtalsterapi. Kan vi inte bara skicka alla vuxna på det? Kanske alla föräldrar bara... För det, det är i alla fall min bild att, att nävarna kommer väl fram när, när orden är slut och man inte vet hur man ska mm. hantera det. är väl en mm. kommunikationsbrist helt enkelt. Man inte vet hur man gör när man kommunicerar. Mm. Så, så inte det, liksom, jag vet att det kostar mycket, men tänk vad det skulle spara i lidande för så många barn. Och vuxna barnen mm. blir ju också mm. nya vuxna. Mm. Och vad händer med dem? Mm. Nu fokuserar ni på barn. Och då tänker jag, eh, hur, mycket, hur mycket kan man gå på vuxna när man får en sån här berättelse av barn? och försöka få dem att prata, precis som Frida säger? Ja, men det, är, ja, vad ska jag säga, det är svårt att säga generellt, men jag tänker... Vet man om att eh, en vuxen person, en förälder, har utövat våld då tänker jag att det är samhällets ansvar att se till och erbjuda den föräldern någon form av insats. Så, alltså, då, det är då, en vad gör ni då? Ni, om ni då? Eh, jag ni? Det vi är skyldiga att göra, vi som jobbar med barn... Till exempel barn som, eller, här, vuxna som träffar barn professionellt de mm. har ju en anmälningsskyldighet. Mm. Så det betyder att får jag kännedom om, eller bara oroar mig för att ett barn far illa eller blir misshandlat, eller så, då är jag skyldig att göra en anmälan till socialtjänsten. Och socialtjänsten i sin tur har liksom det yttersta ansvaret för att barn får skydd och att familjer där det förekommer våld får stöd och hjälp. så att säga. Jag tänker också att den här tystnadskulturen som vi har pratat så mycket om när det gäller kvinnovåld, det gäller ju även barn. Ja. Ofta är det ju precis samma sak. Då tänker jag att som barn är man så lojal mm. hela tiden? Mm. och Man tar ofta på sig mm. skulden. att Det var nog jag som var... Du sa till och med själv det. Jag kanske var livlig eller jag kanske mm. var mm, alltså Man går väldigt snabbt på att ta på sig ja. skulden. Mm. Hur lirkar man upp det och försöker få barnen att förstå att det inte är deras fel? Mm. Mm. nej men Det är förstås ingen lätt sak att göra men det är så otroligt viktigt att ha med sig precis det du säger det kan, när man träffar barn. Och det som du var inne på också, dels alltså det är olagligt att slå barn. Att barn ska veta det själva, veta vad lagen säger. Att barn ska veta att det aldrig är barns fel. Det spelar ingen roll vad man har gjort eller vad man gör. Vuxna får ändå aldrig slå barn. Att man liksom, barnen har rätt att känna till, så alltså de måste veta sina rättigheter och vad samhället säger. Mm. Och det är inte självklart att man gör det. Så det mm. tror jag alla behöver bära med sig. Det är någonting viktigt att kommunicera mm. till barn. Hur jobbar ni med barn, du som är psykolog, med mm. barn som har blivit slagna? Som har blivit slagna? Alltså när vi möter barn i behandling, då handlar det ju om att hjälpa Det här är ju liksom grundplåten, tänker jag. Att man förstår, att man blir medveten om vad man har varit utsatt för på något sätt. Sen har ju många barn utvecklat symptom, mm. tänker jag, som de behöver hjälp med. Alltså man kan vara... Deprimerad och nedstämd. Man kan ha posttraumatiska stresssymptom, alltså att man har mycket påträngande minnesbilder av det som hänt. Man kan ha problem med relationer och tillit och beteendeproblem. och Det behöver man också hjälpa barnen med. Då. Mm. Mm. Jag tänker också att det som en sak är det fysiska våldet, mm. så finns det också det psykiska våldet. Igår hade jag en gäst här, så jag tänkte att vi skulle lyssna på det. Och det är en känd person, Göran mm. Gabrielsson, eh, imitator som har talat om att han utsattes inte för fysiskt våld av sin pappa. och Ändå har hela hans vuxna liv handlat om den här, de här ärren, de här såren som han har burit med sig. För han, han slog... Jag vågade aldrig se honom i ögonen. Vad var det för känsla? När du inte vågar se honom i ögonen? Det var väl en makt, på något sätt. För att han liksom... Eh... Så här. Nu är det så här, förstår du. Nu är det så här! Och man bara liksom plöjde mm. tillbaka. Jag vågade ju inte göra någonting. Så jag var ju aldrig, det behövde ju aldrig bli någon möjlighet. När jag var liten så kunde han ta, ta en i örat. Så där. Men, men annars, han hade ju full, full kontroll över mig. Men, men du råkade inte ut för misshandel? Nej inte så. Utan Det var något annat som ja. var makten? Ja just det. Sen var det ju så att jag fick ju i tidig tonår se 12, 13 år kanske var när han slog min mamma och jag skrek då sluta det är ju det är Och eh, efter det så tror jag att han jag märkte att han förtryckte min mamma men han han skötte allt då förtrycket bakom fasader. Så det är ju olika typer av misshandel. Precis. Han berättade ju att det var först när båda hans föräldrar mm. dog som han mm. kände att är jag fri, mm. vilket mm. är otroligt sorgligt. Mm. Och jag tycker vi får verkligen inte glömma det här. Alltså, när en man höjer rösten på det här viset... som mm. han pratar om, Det är ju hot om våld, mm. det, är det det är är och det är väldigt skrämmande. Mm. Så Det tycker jag att alla där ute verkligen bör tänka mm. på. Mm. Det är väldigt skrämmande. Mm. Och att bevittna våld. Att se mm. sin förälder bli slagen kan vara minst lika skadligt som att själv bli utsatt för mm. våld. Om inte värre. Mm. Och ni, Tack för att ni båda kom hit. Tack, Frida, för att du berättade. För det är ju mycket det som gör att andra människor också mm. vågar berätta. Hoppas.